Jag heter Linnea. Jag är 19 år gammal och jag vill berätta en historia som jag aldrig tidigare har berättat för någon. Jag växte upp på en plats där arrangerade äktenskap var vanliga. Många flickor omkring mig gifte sig unga, så när mina föräldrar berättade att de hade valt en man åt mig grät jag inte. Jag försökte vara modig. Han hette Erik. Mina föräldrar sa att han var en god man. De trodde att han skulle ta hand om mig. Jag litade på dem, men innerst inne var jag rädd. Inte för att Erik verkade elak. Det gjorde han inte. Han var artig varje gång vi träffades. Men han var fortfarande en främling. Och nu skulle den här främlingen bli min man. Före bröllopet var huset fullt av liv och ljud. Släktingar kom och gick. Människor skrattade, sjöng, tog bilder och gav råd. Alla verkade glada. Men inom mig rasade en storm. På nätterna, när jag var ensam, tänkte jag på mitt nya liv. Jag tänkte på att lämna mina föräldrar. Jag tänkte på att sova i ett nytt hus, bredvid en man som jag knappt kände. Jag hade hört många historier från kusiner och vänner. Vissa lät vackra, vissa lät skrämmande. Vissa flickor log bara och sa ingenting. Det var den tystnaden som skrämde mig mest. På bröllopsdagen bar jag rött och guld. Mina händer var dekorerade med henna. Alla sa att jag såg vacker ut. Jag log mot kameran. Men inom mig kände jag mig som en liten flicka som hade tagit på sig någon annans kläder. När det var dags att lämna mina föräldrars hem grät min mamma. Min pappa försökte vara stark, men jag kunde se smärtan i hans ögon. Jag kramade dem hårt. Mitt hjärta kändes tungt när jag gick därifrån. När jag kom till Eriks hus välkomnade hans familj mig varmt. De bjöd på sötsaker, välsignelser och vänliga leenden. Men deras vänlighet kunde inte ta bort rädslan i mitt bröst. Senare, när gästerna hade gått och huset blivit tyst, följdes jag till rummet. Mjuka lampor lyste runt sängen. Rosblad låg utspridda över täcket. Rummet doftade sött av parfym och blommor. Jag satte mig försiktigt på sängkanten. Mina händer vilade i knät. Mitt hjärta slog snabbt. Jag höll blicken sänkt. Jag visste inte vad som skulle hända. Jag visste inte vad jag förväntade säga. Sedan öppnades dörren. Erik kom in. Jag kände hur hela min kropp stelnade. Han stängde dörren försiktigt och satte sig bredvid mig, men inte för nära. Under en stund sa ingen av oss något. Sedan sa han mitt namn, Linnea. Hans röst var mjuk. Jag vet att det här är en stor kväll, sa han. Och jag vet att du kanske är nervös. Jag vill inte stressa fram någonting. Vi kan bara prata. Jag tittade långsamt upp på honom. Han log,
Men han såg nervös ut också. Det förvånade mig. Jag hade föreställt mig att han skulle vara självsäker, allvarlig, kanske krävande. Men han såg ut som någon som också var osäker. Någon som ville göra rätt. Han sträckte sig mot bordet bredvid och räckte mig ett glas vatten. Här, sa han, drick lite. Jag tog glaset. Våra fingrar rörde vid varandra i 1 sekund och mina kinder blev varma. Han log mjukt. Du behöver inte vara så rädd, sa han. Jag är också nervös. Jag tittade på honom igen. Är du? Frågade jag tyst. Han skrattade lite. Väldigt nervös, sa han. Innan jag gick in frågade jag min kusin vad jag skulle säga. Han bara skrattade och sprang därifrån. Jag kunde inte låta bli. Jag log. Det var ett litet leende, men det var äkta. Efter det började han prata, inte om allvarliga saker, inte om äktenskap eller plikter. Han berättade roliga historier från sin barndom. Han berättade hur han nästan glömde sina skor före en av bröllopsfesterna. Han berättade att han hade varit rädd att jag skulle tycka att han var tråkig. Sakta men säkert blev rädslan inom mig mindre. Han försökte inte imponera på mig. Han var bara ärlig. Efter en stund tittade han på mig och frågade, får jag hålla din hand? Han rörde mig inte utan att fråga. Det betydde mycket. Jag nickade långsamt. Han tog min hand försiktigt. Hans hand var varm. Han drog mig inte närmare. Han höll inte hårt. Han höll bara min hand som om den var något värdefullt. För första gången den kvällen kände jag mig trygg. Linnea, sa han, jag vill att du ska veta en sak. Du behöver inte vara rädd för mig. Jag vill förtjäna ditt förtroende långsamt. Mina ögon fylldes av tårar. Jag hade inte tänkt börja gråta, men hans ord rörde vid en plats inom mig som hade varit fylld av rädsla. Jag hade trott att den här natten skulle vara något jag bara behövde överleva, men han behandlade mig inte som en plikt. Han behandlade mig som en människa. Han ställde inte för många frågor. Han gav mig bara tid. Sedan torkade han försiktigt bort en tår från min kind. Det är okej, viskade han. Han lutade sig fram och gav mig en mjuk kyss på pannan. Den var inte stressad. Den var inte krävande. Den kändes som ett löfte. Ett tyst löfte om att jag inte skulle bli tvingad, att jag inte skulle bli ignorerad och att det här nya livet kunde börja med respekt. Den natten blev jag inte helt förälskad. Kärlek uppstår inte på ett ögonblick. Men något viktigt började. Förtroende. Och ibland är förtroende den första dörren som kärleken behöver. Sedan sa Erik något som jag aldrig glömde.
Linnea, vi har hela livet framför oss. Den här kvällen ska börja med förtroende, inte med rädsla. När jag hörde de orden blev något inom mig lugnt. Jag insåg att min historia inte behövde bli som de historier jag hade varit rädd för. Kanske kunde min första natt i mitt nya liv bli annorlunda. Kanske kunde den vara varsam. Innan jag fortsätter min berättelse vill jag fråga dig om en sak. Varifrån lyssnar du? Ibland när jag berättar den här historien känner jag mig starkare när jag vet att någon lyssnar och förstår mig. Den natten släckte Erik inte alla lampor. Han tittade på den lilla lampan och sa: Kanske är det bättre om rummet inte är helt mörkt. Jag nickade. Jag ville inte ha mörker. Inte den natten. Det mjuka ljuset gjorde att rummet kändes varmare. Det fick mig att känna mig mindre ensam. Han lade sig bredvid mig, men han lämnade utrymme mellan oss. Han kom inte för nära. Han tittade upp i taket och jag tittade på blommorna ovanför sängen. Under några minuter sa vi ingenting. Men tystnaden kändes inte längre skrämmande. Den kändes lugn. Och sedan frågade han mjukt: Kan du berätta något om dig själv? Jag vände huvudet mot honom. Ingen hade frågat mig det under hela dagen. Människor hade sagt åt mig vad jag skulle ha på mig, var jag skulle sitta, hur jag skulle le och vad jag skulle göra. Men Erik ville lära känna mig. Så jag berättade något litet. Jag tycker om att rita, sa jag. När jag gick i skolan brukade jag rita i mina skrivböcker. Han log. Jag skulle vilja se dina teckningar en dag. Det enkla svaret fick mig att känna mig viktig. Sedan berättade jag mer. Jag berättade om min lillebror som alltid stal mina snacks. Jag berättade att jag aldrig lärde mig att cykla. Jag berättade att jag, när jag var yngre, hade föreställt mig att min brudklänning skulle vara rosa, inte röd. Erik lyssnade noggrant, som om varje litet minne betydde något. Sedan berättade han sina egna historier. Han berättade att han en gång försökte laga nudlar och nästan brände dem. Han berättade att hans mamma fortfarande kallade honom för sin lilla pojke. Han erkände att åska fortfarande gjorde honom nervös, trots att han oftast såg allvarlig ut. Jag skrattade. Ett riktigt skratt. Och det skrattet förändrade rummet. Det kändes inte längre som ett rum fyllt av rädsla. Det kändes som ett rum där två främlingar långsamt höll på att bli vänner. Våra händer var fortfarande nära varandra. Efter en stund tog han försiktigt min hand igen. Han drog mig inte mot sig. Han stressade mig inte. Han stannade bara kvar vid min sida.
Senare frågade han: får jag hålla om dig, bara om du känner dig bekväm? Jag tittade på honom. Den här gången var jag inte rädd. Jag nickade. Han rörde sig långsamt och försiktigt. Han lade en arm runt mig och jag vilade huvudet mot hans bröst. Jag kunde höra hans hjärtslag. Det var stadigt. Det fick mig att känna mig trygg. För första gången den dagen började min kropp slappna av. Jag kände att jag inte bara befann mig i ett nytt hus. Jag befann mig i ett nytt slags liv. Ett liv där mina känslor betydde något. Vi låg kvar så en stund i tystnad. Han sa ingenting och inte jag heller. Hans hand vilade mjukt mot min rygg, inte med krav, utan med omtanke. Sedan viskade han: Linnea, den här natten handlar inte om regler eller förväntningar. Den handlar om vänlighet. Den handlar om att ge plats åt varandras hjärtan. Mina ögon fylldes av tårar igen. Men den här gången var tårarna annorlunda. De kom inte av rädsla. De kom av lättnad. Jag kände mig sedd. Jag kände mig respekterad. Jag kände att jag inte var ensam med en främling, utan bredvid någon som verkligen brydde sig. Efter en stund lyfte jag huvudet och tittade på honom. Han såg tillbaka på mig med mjuka ögon. Jag lutade mig fram och kysste honom på kinden. Han log försiktigt, men han tog aldrig mer än det jag gav. Sedan frågade han: får jag kyssa dig? Jag nickade. Han kom långsamt närmare. Kyssen var mjuk och stilla som ett löfte. Den var inte stressad. Den var inte krävande. Den kändes trygg. Vi log båda efteråt eftersom vi var nervösa och lite tafatta. Men på något sätt gjorde det allting ännu finare. Han fortsatte att fråga: är det här okej? Och varje gång han frågade kände jag mig mer respekterad. Varje gång jag svarade kände jag att jag hade mer kontroll över min egen historia. Vi pratade mer den natten. Ibland skrattade vi. Ibland var vi tysta. Ibland höll vi bara varandras händer och lyssnade på den stilla morgonen som långsamt närmade sig. När jag till slut somnade började himlen utanför bli ljusare. Mitt huvud vilade nära hans axel och hans hand höll försiktigt min. Innan jag slöt ögonen viskade jag: tack. Han svarade mjukt: du behöver aldrig tacka mig för att jag är varsam. Det är vad du förtjänar. Och i det ögonblicket förstod jag något. Jag hade inte bara gift mig med en man. Jag hade mött någon som visste att kärlek ska kännas som trygghet. Jag vaknade av ljudet av fåglar utanför fönstret. Morgonljuset kom mjukt in i rummet. Det kändes varmt mot mitt ansikte, som en varsam hand. Jag öppnade inte ögonen direkt.
Jag ville stanna kvar i den fridfulla stunden lite längre. Erik låg fortfarande bredvid mig. Hans arm vilade runt mig, men försiktigt. Hans andning var långsam och lugn. Jag kunde höra hans hjärtslag, stadiga och stilla. För första gången på många dagar kändes inte min kropp spänd av rädsla. Jag kände mig trygg. När jag till slut öppnade ögonen var han redan vaken. Han tittade på mig och log mjukt. God morgon, sa han. God morgon, viskade jag. Det fanns ingen stress, ingen press, ingen konstig tystnad. Han flyttade bara försiktigt bort en hårslinga från mitt ansikte och sa: Du såg så fridfull ut. Jag låg blygt. Men den här gången kändes min blyghet inte som rädsla. Den kändes varm och fin. Vi låg kvar en stund och pratade om små saker. Han berättade att hans mamma alltid gjorde te med alldeles för mycket socker. Jag berättade att jag alltid tappade bort en strumpa från varje par. Vi skrattade tyst. Och för varje skratt kändes rummet lite lättare. Efter en stund frågade han: Får jag fråga dig en sak? Jag nickade. Igår kväll, sa han, kände du dig trygg med mig? Jag tittade på honom. Han frågade inte om han hade imponerat på mig. Han frågade inte om jag var nöjd med honom. Han frågade om jag hade känt mig trygg. Den frågan berättade mer om hans hjärta än något stort löfte någonsin kunde göra. Ja, sa jag tyst. Jag kände mig tryggare än jag någonsin hade trott att jag skulle göra. Hans blick blev ännu mjukare. Det var allt jag önskade, sa han. Sedan kysste han mig försiktigt på pannan igen. Senare den morgonen gick vi långsamt upp. Han visade mig var sakerna fanns i huset. Handdukarna, lådorna, strömbrytarna och kopparna i köket. Han lät mig aldrig känna mig vilsen på en ny plats. När jag kom till köket log hans mamma mot mig. Hur var din första natt, Beta? Frågade hon vänligt. Mina kinder blev varma. Jag tittade ner och sa: Den var fin. Hon log och frågade inget mer. Kanske förstod hon. Ibland syns lugn och trygghet i en människas ansikte. Dagar blev till veckor. Erik och jag lärde känna varandra långsamt. Han fortsatte att fråga hur jag mådde. Han gav mig utrymme när jag behövde det. Han lyssnade när jag ville prata. Och jag lyssnade på honom också. Jag ville lära känna hans drömmar, hans rädslor och de saker han aldrig berättade för någon annan. Ungefär en månad efter vårt bröllop frågade jag honom: Var du också nervös den där natten? Han skrattade mjukt. Mycket nervös, sa han.
Jag var rädd för att göra dig obekväm. Jag ville bara att du skulle känna dig trygg. Hans svar rörde mitt hjärta. Vi var inte perfekta. Inget äktenskap är perfekt från första dagen. Ibland åt vi våra måltider i tystnad. Ibland missförstod vi varandra. Ibland visste vi inte vad vi skulle säga. Men en sak fanns alltid mellan oss. Respekt. Och respekten blev den jord där kärleken började växa. Många människor tror att den första natten bara handlar om en enda sak. Men jag lärde mig något annat. Det handlar inte bara om kroppen. Det handlar om hjärtat. Det handlar om förtroende, tålamod, omtanke och vänlighet. När jag nu tänker tillbaka på den natten minns jag inte varje liten detalj. Jag minns inte den exakta parfymen, blommorna eller färgen på ljuset. Jag minns hans röst. Jag minns hur han frågade innan han tog min hand. Jag minns hur han väntade. Jag minns kyssen på pannan som fick mig att känna mig trygg. Till varje flicka som känner sig rädd vill jag säga detta. Dina känslor betyder något. Din rädsla betyder något. Ditt hjärta betyder något. Du är inte ett föremål. Du är en människa med en själ, en röst och ett val. Och den rätta mannen kommer att förstå det. Till varje man vill jag säga detta. Verklig styrka finns inte i att pressa någon. Verklig styrka finns i tålamod. Var anledningen till att hon känner sig trygg. Var anledningen till att hon känner sig respekterad. Var anledningen till att kärlek kan börja utan rädsla. När jag ser tillbaka nu vet jag att den natten förändrade mig. Den fick mig inte bara att lita på Erik. Den hjälpte mig att lita på mig själv. Jag var inte något som skulle tas. Jag var någon som skulle läras känna. Och han mötte mig med vänlighet. Det är det jag kallar kärlek. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du har stannat kvar till slutet är jag verkligen tacksam. Linneas historia lär oss något viktigt. Sann kärlek ska aldrig börja med rädsla. Sann kärlek börjar med tålamod, vänlighet, respekt och förtroende. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är trygghet. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet trygghet. Till exempel: trygghet är viktigt i kärlek. Eller: jag känner trygghet med rätt person. Berätta också: tycker du att förtroende är viktigt innan kärlek kan växa? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna svensk hörförståelse, prenumerera gärna på Swedishy Tales för fler enkla svenska berättelser.
Fortsätt lyssna, fortsätt öva och vi ses i nästa berättelse. Hej då!